Så hörni, då har klockan slagit 20:15 nästan och jag sitter i min sovvagnskupé och väntar på att tåget ska avgå här från Stockholm. Det har faktiskt inte blivit så jättemycket film från centralen för jag var och käkade och sen finns det en liten anledning till att det inte blir så mycket film och det är på grund av att det är ganska få som reser just nu på grund av pandemin, framförallt en fredag eftermiddag när det är långhelg nu också. Det är ganska få restauranger som är öppet här, vilket gör att här vistas inte jättemycket folk just nu på Stockholms centrala, ganska öde. Vilket i sig gör kanske en fördel när man ska filma. Det är inte så mycket folk som man kan störa och så vidare. Men tyvärr så kände jag mig ganska otrygg här ikväll faktiskt. Det kändes inte riktigt bra att vara här. Jag var och käkade på Burger King och det enda som var öppet var Burger King på ovanvåningen av restaurangtorget vid foodcourten, för er som har koll på det. Och jag fick sitta på en bänk i vänthallen, i stora hallen att äta. Det var det enda alternativet som fanns tyvärr, om jag inte ville gå från centralen, vilket jag inte ville. Och på avstånd runt om hörde man hur det var gäng som i princip började bråka och annat. Vad som för sig gick vet jag inte riktigt, men tyvärr så kändes det inte tryggt överhuvudtaget här. Och då känner jag mig absolut inte trygg i att ta ut min kamera och filma någonting. Av säkerhetsskäl, vilket jag alltid kommer att prioritera före att göra material. Vilket jag både hoppas och tror att ni förstår och respekterar. Så därför så blev det inte riktigt som tänkt. Och det är väl en bieffekt av pandemin lite att det blir ganska öde här nu på kvällarna här i Stockholm. Det kan bli på andra stationer också, men det är här jag framförallt upplevt det. Så det är ju kanske inte bara något för just Stockholm, utan det är övrigt också. Vilket är tråkigt, men ja, det är väl tyvärr så. Det är väl bara att gilla läget och så får man tänka att det kanske inte riktigt... Ja, man kanske inte riktigt ska boka nattågsresor härifrån just nu. Det får man ju ta med en nypa salt där lite, men det... Det var som det blev ikväll i alla fall. Men nu sitter jag på nattåget i en trygg och härlig kupé i en VL1. Jag trodde det var helt insett på att det skulle bli en VL6, alltså en 80-tals sovvagn. Men det blev en VL1 istället, så det är jag bara glad för. Gammalt fint 60-tals trä. Så det är kul. Och för er som har koll på tågen så undrar ni ju varför går det så tidigt, för det brukar gå 23 normalt på nattåget. Och det är på grund av att det är banarbete någonstans uppe kring Gävle-traktorna. Så detta tåg kommer i natt att ledas om via Dalarna istället. Så det kommer gå Uppsala, Avesta, Storvik, Kilafors och ut vid Söderhamn. Så det är en liten omväg. Kul omväg också. Så ser man hinner se lite innan det blir allt för mörkt. Så det är därför det går lite tidigare. Men så kommer det till Sundsvall vid 3 i natt som vanligt att växlas. Och sen är det i Umeå vid 8 i morgon bitti. Så 11 timmars nattåg istället, eller nästan 12 timmars nattåg istället får du en AI 9 timmar, så det är bara kul. Så nu är det bara att sätta sig och luta sig tillbaka och njuta av det och sen så ta och sova lite, så är man ju framme i Umeå vid 8:05 imorgon. Men snart avgår vi från Stockholm och ni får fortsätta hänga med, så åker vi vidare norrut och gör en förhoppningsvis bra avslutning på den här resan efter vad det har varit senaste timmen. Så fortsätt häng med. Välkommen till kontoret. Det är en väldigt lätt utgång.
Då, god morgon på er. Då är klockan 7:45 och vi är i tid och vi är framme i Umeå om ungefär en kvart. Natten har gått bra, har sovit lite sisådär, men ändå helt okej. Låg fan och kört ganska lugnt faktiskt ändå, så det var skönt. Inte som tidigare gången har kört som har snott tåget, men denna gången så var det rätt lugnt och behagligt. Ni fick ju se lite filmer igår från omledningen så länge det var ljust ute. Och så fick ni se en film här nu precis när vi mötte ett SJ3000 när jag hade vevat ner fönstret här och dratt ner fönstret. Och det skojar man inte bort, ska jag säga. Tågmöten här är, även om man vet att tågen kör fort här på Botniabanan, så är det ändå, blir man ändå lika överraskad varje gång hur fort det faktiskt kommer. Så det är rätt intressant. I alla fall, jag tänkte väl börja avsluta vloggen här. För att summera så har det varit en rolig resa utöver vistelsen på Stockholms central igår, som jag ju berättade inte var så jätterolig. Men utöver det så har det varit en rolig resa med både snälltåget och nattåget sen. Kul att åka loktåg hela vägen. Och kul att åka snälltåget för egen kupé också. Så jag hoppas ni också tyckte det var kul att hänga med. Och gör ni det så är det ju bara att göra som vanligt. Tumme upp videon, kommentera och prenumerera samt tryck på klockan bredvid från också. På prenumerationsknappen. Ja, nyvaken med Max. Så får ni notiser när jag laddar upp nya videor. Så hörs vi helt enkelt i nästa video och i nästa vlogg. Ha det bra med er. Hej!